Och sen säger man och så säger man Klunka Erik! Erik! Eva! Och sen säger man Pontan! och sen vill jag bara säga att jag håller på ta med fucking Bayern! Är du uppfattat? Jajamän Erik! Se jag! Det där var roligt att kolla på imorgon. Ja, för helvete, den blir skön! Nu håller du din käft! Ge vatten för helvete! Ge mig! Ge någon vatten och för helvete! Håll du din käft! Nu håller du din käft! Ge vatten för helvete! Paus! En flamman och citronen. Vi hade 10 bier hade vi. Vad fan är våra bier? De finns kvar alltså, det ligger i frysboxen men det dricker vi på alla sidor. Jaha, ja. Sen tar vi med oss biran. Du är fan guld alltså. Jag vet. Fan, du har allting uttänkt ju. Fan vad jag gillar den här mannen. Fuck you man! Fuck you! I say fuck you man! I fuck you up! Man, you want the cheeseburgers man? Inget kommer. Man, I suck your dick man! Vad skojar? Ingrid! Shake that ass! Shake that ass! Erik är full. Jag är mest packad och jag vinner vadet! Jag vinner vadet! Vilket vad? 50 spänn! Om du... Nej, jag säger så. Vänta nu. Vad sticker jag? Vad ska ni gå? Pass. Jag måste säga hej då. Kom in alla, vi kan gå ut. Ja.